Celluliter är en kosmetisk tillstånd kännetecknat av uppkomsten av gropar och ojämnheter på huden, särskilt på låren, sätesmusklerna, magen och ibland även på överarmarna. Det uppstår när fettvävnad skiftar under huden och trycker uppåt genom bindvävstrådar, vilket resulterar i en ojämn yta. Även om celluliter inte är skadligt för hälsan betraktar många det som ett estetiskt problem. Det finns olika behandlingsmetoder för celluliter, inklusive krämer och lotioner. Vissa produkter innehåller ingredienser som koffein, retinol eller eteriska oljor som lovar att minska utseendet på celluliter genom att främja cirkulationen eller strama åt bindvävet. 2. Massage. Särskilda massagetekniker kan hjälpa till att förbättra cirkulationen, lossa vävnaden och tillfälligt minska utseendet på celluliter. 3. Laser- och radiofrekvensterapi. Dessa tekniker syftar till att stimulera kollagenproduktionen och strama åt bindvävet, vilket kan resultera i en jämnare hud. 4. Ultraljudsterapi. Ultraljudsenergi används för att förstöra fettvävnad och strama åt bindvävet, vilket kan förbättra utseendet på celluliter. 5. Liposkulptur. Även om liposkulptur kan hjälpa till att avlägsna fett är det inte en specifik behandling för celluliter och kan till och med försämra utseendet i vissa fall. Effektiviteten av dessa behandlingsmetoder kan variera och det finns ingen garanti för permanenta resultat. Men vissa människor svär vid vissa produkter eller tekniker för att förbättra utseendet på sina celluliter. Den kanelkräm med kassiaolja från Schutzengelein som du nämnde verkar vara en behandlingsmetod baserad på naturliga ingredienser. Det är dock viktigt att notera att effektiviteten av sådana produkter kan variera från person till person. Och ytterligare vetenskaplig forskning krävs för att bekräfta deras effektivitet. Det rekommenderas att rådfråga en professionell innan du använder sådana produkter för att säkerställa att de är lämpliga för din specifika situation.